Idag är det nationella anhörigdagen. Den infaller 6 oktober varje år. Anhörig är du som hjälper eller finns nära någon som har svårt att klara vardagen på egen hand. Du kan vara släkt, vän eller granne. Och du kan behöva stöd och hjälp för egen del. Det kan handla om äldre, långvarigt sjuka, funktionsnedsättning, missbruk eller psykisk ohälsa. Gammal eller ung. Vill du veta mer om stöd till anhöriga? Hör av dig till anhörigkonsulenterna i Malmö stad 040 34 10 00. Jag vill bo i en svamp, annars får jag väl kramp. Men det är inte sant. Jag vill bara hitta det där paradisstället, där man plockar kantareller som gör det med guldkant. Bara jag vet var den skogsräntan finns, ingen annan som vet. Året är år, varenda kantarell är min hemliga skatt. Varenda champignon och kak, toa och kaffe. Jag vill bo i en svamp, annars går jag väl fram. Men det är inte sant. Jag vill hitta det där paradiset, där man plockar kantareller som gör det gulna. Bara jag vet var det skogsräntan finns, ingen annan som min. Året är min enda kompion, är min hemliga skatt. Varenda kantarell och har goan och kraft. Hela svampkorgen full av skogens guld. Ta sen fram en kastrull, skölj och ansa fin din svamp, så knäckig och mjuk. Men kolla först din svamp så du inte blir sjuk. Knäck några ägg och vispa sen runt med grädde och vitlök och en doftande bunt av dragon och persilja och gräslök är bäst. Din svampomelett blir en paradisfest. Bryn den i olja eller i smör, men ta inte fel svamp för då kanske du tar. Det vill vi ju inte, nej, nej. Men hittar du aldrig denna skogsgläntan svamp och får nog av skogsfram, så är det faktiskt sant. Små hål här överallt i kassan. Fick in svamp i sen som du köpt på en frukt. Vaxa igen, inte dugg av någon skit som är min. Vi får tåsen till nästa säsong. Om väntan blir lång får du sjunga en sång. Var det bästa jag vet är en svamp och melett. Och nu har jag lärt mig att jaga den rätt. Det är en grå, regnig dag. Familjen är på väg till Ikea. Regnet smattrar mot fönstret men överröstas av radion. Stämningen är sorgsen. För en vecka sedan var vi på sjukhuset. Då föddes Irma. Hon har Downs syndrom. Nu är mamma och pappa chockade, rädda och oroliga. De vet ingenting om funktionsvariationer. Har knappt sett någon med Downs syndrom förut. Ingen sa ett ord i bilen. Men plötsligt bryts den dystra bubblan av att någon hoppar, sjunger och skrattar glatt i baksätet. Det var jag som satt där i bilen och fnissade. Den enda egentliga skillnaden mellan mig och Irma är att hon har svårare för inlärning, ett annorlunda utseende, att hon alltid vågar säga vad hon tycker och att hon inte håller några känslor tillbaka. Både på gott och ont.
Det är svårt för mig att sätta mig in i hur en relation med ett så kallat normalbegåvat barn ser ut, eftersom jag aldrig har upplevt det. Men jag kan tänka mig att det är snarlikt. Irma är en av mina bästa vänner. Hon har en omtänksamhet som jag avundas, en bra humor och kan vara otroligt charmerande. Om jag fick välja hade jag aldrig bytt bort henne. För hon är den bästa systern som jag kan tänka mig. Här nere så tror jag det är jätteviktigt att kunna få många att vara tillsammans. Att vi bildar egentligen den här fackföreningen för drabbade och anhöriga. Att det blir som en fackförening. Det är det enda chansen tror jag för oss att få gehör och få människor att lyssna och de som bestämmer. Så det är motsvarigheten till fackföreningar i arbetslivet tror jag. För det första så behöver man få hjälp att definiera sig själv som anhörig. Och få ett erkännande att man är faktiskt en viktig person där. Kring den, som vi säger, den närstående, den som, personen som har diagnos. Att man är otroligt viktig för den personen. Just det här att så många människor, vare sig man vill eller inte, men tvingas stanna upp och reflektera över sitt liv, kanske för första gången, så livsfrågorna hinner i kapp. Vad är viktigt för mig? Vart är jag på väg? Var detta allt? Den typen av den karaktären har blivit med. Känner jag? Jag tycker också de sista frågorna. Hinner jag med det här innan jag dör? Hinner jag träffa den? Hinner jag komma om den? Ska det bli så här? Ovissheten. Ja. Om vi börjar med vad som behövs. Så du behöver inte något speciellt om du ska gå in. Ta det du har. Ha ett par sköna skor och sköna kläder. Mm. Och var beredd på vädret. Hängjacka, packa ner den hängjackan. Jag har ju alltid en ryggsäck med mig när jag är ute. Jag har mitt första elbänkit. Ifall det skulle hända någonting, det är sällan det händer något, men naturligtvis har jag inte det med mig så händer det. Vill du veta mer om stöd till anhöriga? Kontakta anhörigkonsulenterna i Malmö stad 040 34 10 00. Ta hand om dig.